Igen. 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 Tolv månader. Ja, men man inte som det ser inte ut. Jag vet inte om jag menar vart det här bor. Men man kan bli barn. Hur släger jag mig? Hade man mycket år då? Nej, men kom inte. Jag är rädd min hudda till Esra. Because what's the most 36